välkomna till ett nytt klipp på familj vecka för vecka. Jag är ledsen, men alltså jag har ingen energi idag. Det är en sån här dag som jag vaknar och allt går bara dåligt. Jag vaknar och vill inte kliva upp för det första för jag frös så mycket. Jag känner mig typ sjuk. Sen gick jag iväg och lämnade Mila på förskolan och ska sen börja vlogga. Upptäcker att minneskortet är liksom hemma. Kameran är med, men minneskortet är hemma. Så då kunde jag inte starta vloggen då. Går till affären för att handla lite ingredienser till en lunch. Går hem från affären på hemvägen liksom. Upptäcker att jag glömde köpa blöjor. Och börjar typ tjuta. Så, alltså, åh, det är en sån här dag. Jag orkar inte. Och jag hade tänkt göra ordning på balkongen idag. För att det var så himla fint väder helgen och igår. Men idag ser det ut så här. Det är liksom, ja, ni ser nog inte på kameran, men det är väldigt mulet. Man ser i princip inte himlen. Det ska bli fint väder i helgen igen, så att jag satsar på att göra rent på balkongen då istället. Nu håller jag på och tinar lite kyckling, om du undrar vad det är som låter i bakgrunden. På grund av det här kommer det alltså inte bli någon spännande vlogg idag. Jag kommer bara vlogga några timmar med Mila på förskolan för att ha någonting att göra. Jag skulle behöva rensa bland Milas kläder för att hon har typ, jag tror faktiskt att hon har växt, spurtat lite grann. För att jag tror, alltså 86 passar inte längre. Så jag ska rensa lite här och sen behöver Nemi få lite mer utrymme. Hon har liksom bara det här och det, nej. No. Så det är helt enkelt den här videons planer. Vi får se hur det går. Alltså jag vet inte, jag fick inte plats med mer på tallriken. Jag ska testa att ha den här på. Får vi se om det blir gott och nu ska jag äta, sorry. Jag orkar inte sitta och småprata för att jag är så hungrig nu så att jag skulle nästan kunna äta upp dig, Neman. Ja. Wow. Jag måste ha sovit dåligt natt eller någonting, jag vet inte. Det är någonting fel idag i alla fall. Nu håller jag på och inväntar att Nemi ska försöka sova, vilket hon gör ungefär efter 11. Och klockan är, jag tror den var 10:50 nu. Ja, skitsamma. Det är väl drygt en halvtimme kvar till du ska sova. Så vi kör det här nu. Ja. Helt ärligt, jag vet inte riktigt hur jag ska filma. Ska jag bara slänga ner allt på golvet och så sorterar vi. Så. Jag tycker egentligen inte om att rensa kläderna för att nu, jag vill inte att hon ska bli större liksom. Den här har hon. De här är 92. Jag tänker så här. Om jag rensar bort det som är för litet, då kan jag köpa nya kläder. Och då kanske jag blir gladare. Nej, skämt åsido, men typ. Hon har rätt mycket kläder om jag ska vara ärlig. Det är inte så att hon egentligen behöver nya kläder, men det är kul att köpa. Vad tråkigt det här blev att titta på. Det är framförallt byxorna som är. Alltså, vi köpte ju relativt nyligen så här jättemycket baskläder till förskolan. Och där kan jag för sig säga. Ni som kanske snart ska skola in era barn på förskola. Vad behöver man för kläder? För jag tänkte så här. Ja, nu ska hon ha lite kläder som man inte är så rädd om. Och allt sånt där. Men helt ärligt talat. Alltså ingenting i Milas garderob är särskilt dyrt. Eller, ja, alltså vi har inga fina kläder på det sättet. Märkeskläder, eller jag vet inte vad det skulle kunna vara. Så Mila har faktiskt allt på förskolan. Det kan vara några plagg som jag kanske har lite så här, ni vet, något känslomässigt band till. Som jag inte skulle vilja ha bananfläckar på, ni vet. Så det kanske är några plagg som hon inte har där. Men generellt
så tycker jag, alltså har inte Milan några speciella kläder. Det som jag personligen tycker verkar vara skönast, det vet jag inte, men det är lite mer så här fluffiga byxor. Ja, kanske mer såna här byxor. Mjukis joggingbyxor liksom, framför tajta byxor. Just på förskolan. Men jag vet inte. Mila kan ju liksom inte prata så på det sättet, uttrycka sig. Men de här passar. Och de här, det här var riktigt dålig kvalitet ska jag säga. Hon har, jag tror att jag testade de här en gång. De är redan så här vita. Ja. De är jättefina. Mila gillar ju brandbilar. De är nya alltså. Men kvaliteten var inte bra. Nej, vet ni vad jag gör? Jag lägger bort de här med. För att jag vet att det är... Vi ska se. De här tightsen är för små. Alltså det blir tight på henne. Det är bättre att jag fixar nya. Börjar du tröttna? Bråkar båtservetter med dig. Så, nu har jag viktat upp allting. Nu ska det bara upp i skåpet igen. De där. De här. Där. Det där blev ju lite mer ordning. Det här ska vi lägga in ner i Milas garderob i hennes rum. Här, närmare bestämt. Vad är det här för pås? Jag vet inte, den får vara kvar. Det här är lite byxor som är för stora. Och sen lite kläder som hon kanske inte använder dagligen. Ska vi gå och sova? Du ser väl lite trött ut? Eller? Inte? Alltså vad besviken jag blev. Den inte liksom rensades bort så mycket. Nu har jag inte någon anledning till att hoppa. Det var liksom inte tillräckligt som försvann för att kunna fylla på. Ja, ja. Ska du gå ut då? Oj, vad gör vagnen? Akta bilarna. Var det roligt på förskolan? Mm. Har du varit ute på promenad idag? Mm. Alltså när vi ändå är inne på det här, gud, nu måste jag skymma solen. Det har varit väldigt soligt nu. Men när vi ändå är inne på det här med kläder så kan vi ju också prata ytterkläder, för nu kommer vi till en årstid, tycker jag, som är väldigt svår. För ena stunden är det jättekallt, nästa stund är det jättevarmt. Idag är det 7 grader ute. Då har hon skaljacka, en liten fleecetröja och sen skalbyxor. Sen har jag även packat med, ja, halsduken väger hon ha. Jag har även ull lager 2 byxor och sen typ en annan typ av fleecejacka. Den andra tror jag bara en fleecetröja. Det här är en fleecejacka. Alltså det här med barnytterkläder är ju en hel vetskap. Så. Jag tror inte att hon fryser. Fryser du? Ja, okej. Okay. Nemi har samma kläder som hon haft hela vintern egentligen. Hon har en sån här vindflis. Och jag tycker det är rätt smidigt. För då har hon rätt tunna kläder här. Så när man går in eller ut eller sådär så... Är det rätt tunt. Och sen har jag en tjock dunpåse. För då kan hon ha den här både på vintern och på våren och hösten. Och sen kompletterar jag med den där. Just Nemis kläder tycker jag faktiskt är rätt bra. Eller jag är nöjd med det. Men Mila är det svårare. Och alltså, gällande Nemi med. Hon är inte sådär så att hon vill komma ur och i vagnen hela tiden. Försäkta om det blåser lite. Utan hon ligger alltid i vagnen oftast. Det finns ju dagar där hon strejkar med. Men för det mesta så ligger hon kvar i vagnen. Och därför så behöver inte hon ha en så här tjock vinteroverall. Och hon leker ju inte eller sitter ute än. Så ja, det skulle vara mitt tips till er som får barn på vintertid. Kör hellre flera lager och filtar en enda tjock overall enligt mig då. Det beror ju på vad man har för livsstil. Hopp! Ja, vänta.
Så först skaljacka. Skalbyxor. Och stövlar. Fleecetröja. Jag tror att fleecejackan är bättre. Det känns som den har... Eller? Jag vet kanske inte. Ni får gärna hjälpa mig. Skillnaden på fleecetröja och fleecejacka. Det känns som fleecejackan har ett till lager liksom. Så det är helt enkelt det som Mila på sig ute nu på våren på förskolan. Ja, alltså nu tänkte jag bara avsluta vloggen med att svara på veckans fråga. För den har jag glömt bort. Ja! Ja, du ska inte få macka riktigt än. Du får macka sen, senare när vi ska äta mellis. Veckans fråga är hur vi liksom ser på skärmtid för barnen. Och ni som följt oss länge vet att jag har pratat om det här ett x antal gånger. Och med Mila har det varit i perioder där hon har varit väldigt så här beroende, skulle jag faktiskt vilja kalla det. Eller beroende var väl att ta i. Men alltså hon vill i perioder väldigt ofta slash hela tiden se på paddan. Och när hon inte får det så blir hon liksom jättearg. Då har vi liksom fått begränsa paddan. Annars i vanliga fall så är vi väldigt men öppna till det. Jag har märkt att jag många gånger har känt att jag inte vill att Mila ska sitta med paddan. Inte för att jag själv inte har velat det. Utan snarare för att det har varit så här, gud, tänk, vad ska alla andra tycka när de ser att Mila ofta sitter vid paddan och tv. Men nu har jag bestämt mig för att strunta i vad andra tycker och köra på min magkänsla. Och jag tycker att padda och tv är okej i rimlig mån liksom. Och nu har Mila blivit så stor att hon liksom fattar och trycker på paddan själv och sådär och väljer appar och hej och hå. Vilket har lett till att när hon tittar på YouTube så har det blivit väldigt konstiga filmer ibland. Fortfarande barnrelaterat. Men mycket så här leker med leksaker och de öppnar paket och... Ibland kommer man in på så här ryska och tyska videos och där känner jag kanske inte ger henne så här jättemycket om man säger så. Utan man får väl försöka ha koll på vad barnen tittar på helt enkelt. Och att det är bra, för det finns ju ändå bra spel tycker jag i alla fall. Bra spel och bra, ja, en kaka på tvn. Bra spel och bra filmer också där ute. Nej, du får ingen kaka. Så ja, nu... Är det slut för den här vloggen? Jag hoppas att ni tyckte min lilla dag här var bra. Solen har tittat fram så jag har blivit på lite bättre humör. Plus att jag fick vila en halvtimme med Nemi förut. Japp, nu ska mamma redigera det här och skicka in. Du vill se på en film? Ja, det kan du få göra. Tack för att ni tittade, så hörs vi nästa vecka. Hejdå! Ska du säga hejdå? Ja. Hejdå!